Hej, jag heter Bernt Hermele och är författare. Idag tänkte jag att vi skulle prata om Rakel Auerbach och den underjordiska gruppen som hon tillhörde som heter Oneg Shabbat. Den var verksam i gettot i Warszawa under åren 1939-1943. Ledare för gruppen var Emanuel Ringelblum. Och i gruppen ingick också, förutom Rakel Auerbach, historiker, författare, rabbiner och socialarbetare som alla dokumenterade livet i gettot. Man samlade in dokument, vittnesmål, dagböcker, essäer som beskrev livet i gettot och rapporter från dussintals frivilliga medlemmar. Innan gettots förstörelse 1943 så beslöt Ringelblum att hela arkivet skulle grävas ner i tre stora mjölkkannor och några plåtlådor. Så länge verksamheten pågick inom ramen för Oneg Shabbat så ansvarade Rakel Auerbach för soppköket i gettot ursprungligen. Men soppköket var så mycket mer än bara ett soppkök. Med soppköket som bas dokumenterade Auerbach människors olika erfarenheter. Efter ett 12 timmars arbetspass sov han ett par timmar innan nattpasset började. Och det bestod av att skriva ut de här människornas berättelser. Rakel Auerbach gav uttryck för ett ovanligt tydligt kvinnoperspektiv. Hon skrev: "Det finns en tendens att förstå historien som att den enbart handlar om män och skriven av män." Auerbach lyckades fly från Warszawas ghetto och levde gömd under resten av kriget. Efter kriget så var hon en av dem som var med och räddade det nedgrävda Ringelblom-arkivet. De lyckades gräva upp två av tre mjölkkannor och några plåtlådor. En kanna var försvunnen. Materialet blev efter kriget ett av de viktigaste bevismaterialen om förintelsen. Trots svåra omständigheter, såväl likgiltighet som avståndstagande, kom arkivet att lägga grunden för dagens kunskap om förintelsen. Efter kriget så fortsatte Central Historical Commission, CHC, Ringelblom-arkivets arbete. CHC sysslade med arkivering, dokumentation, intervjuer, att sortera papper. Kommissionens huvudkvarter fanns i München, men det fanns också 50 lokala kontor över hela den amerikanska zonen i Tyskland. Deras syfte var tvådelat, dels att samla bevis mot nazisterna i framtida rättegångar, dels att dokumentera det judiska livet under nazismen. Under perioden 1945-50 så dokumenterade CHC över 10 000 vittnesmål. 10 000. En del berättelser var spontana, en del var nedtecknade biografier, men ofta slog det en enkät till grund för svaren. Ett av syftena med enkäterna var att ta reda på hur många koncentrationsläger det fanns i Tyskland, varför de hade uppförts och hur många judiska fångar som fanns där, eller hade funnits där. Kommissionen ville också säkerställa hur många judar som mördats i lägren. Dessutom så fick 423 barn svara på en enkät för att försöka kartlägga hur barnens lidande hade sett ut under kriget. COC samlade också in dikter, sånger och 1000 fotografier som visade på det judiska livet i Baltikum, i Ungern och i Sovjetunionen under den nazistiska regimen. 1950 stängdes verksamheten. Och merparten av dokumentationen, 35 000 sidor, förvaras idag i Judiska historiska institutet i Warszawa. Jag tänkte avsluta med att läsa en bit ur Esther Rütz berättelse som är hämtad ur boken Överlevarna, röster från förintelsen. Vi hamnade i Lodz-ghetto. Där hade vi ingen mat. Folk dog. Man släpar de döda i benen eller på skottkärror av trä. Vi tilldelades mat som vi fick hämta i speciella affärer. Och det var inte mycket, det vägdes i gram.
Vi fick ju stå och se på när de körde iväg de döda till begravningsplatsen. Två av mina bröder dog i gettot. Eliezer och Nathan hette de. Nathan låg i sängen och inbillade sig att det låg mat under den. Eliezer, han var gift och han svullnade upp av hunger. Magen blev som en ballong. Sen blev vi kallade ner på gården och de sorterade till höger och till vänster. De tog mamma och pappa och lillebror. Men så kom lillebror springande tillbaka. Mamma och pappa hade sagt, försök att komma till Ester så att hon inte blir ensam. Lillebror som var 10 år skulle ta hand om mig. Han lyckades smita tillbaka till mig. Vad hände med mamma och pappa? De försvann. De har vi aldrig sett igen. De mördades. Säkert. Men du vet inte när, var eller hur. Nej. Ingen grav att gå till. Ingen grav. Ingenting. Inget kort. Det finns ingenting. De är borta. Det var en sån fin familj. Gud. Finns det en Gud? Du ser hur jobbigt det är. Ja, jag ser. Ser du det? Jag ser, jag hör, jag känner. Du känner också. Härstammar du också från judar? Ja, jag är jude. Då förstår du mig. Det är svårt att förstå den typen av grymhet. Jag kan inte förstå förintelsens berättelse. Den kan jag inte begripa. Jag vet inte hur jag ska berätta det. Jag ser ju allting framför mig. De gav oss en brödbit för att lugna oss så att vi inte skulle förstå vart vi var på väg. Och så fick vi gå till tågstationen. Där samlades vi alla för att det skulle bli lättare för dem att skicka oss vidare. Vi blev skickade med godsvagnar till Auschwitz. Förstod du vad som skulle hända? Nej, vi förstod ingenting. Och så kom vi då till Auschwitz. Vi stod där de började och så började de sortera höger och vänster igen. Vid selektionen tog de min svåger och min lillebror. Jag var med min syster Hella. Hon höll i mig. Blås upp dig så att du ser större ut, sa hon. Vi kom till barack 10. Där fanns det inga sängar. Vi låg på stengolvet. 5 och 5 i rader. Vi fick en gryta för allihop. Så fick vi ta 2 eller 3 klunkar av soppan. Om det nu var soppa eller inte. Och så skickades den vidare. Fantastiskt vad vi kom överens. På grund av min syster, hon var gift, Seder, och jag hette Grünwald, blev vi delade på. Jag blev så ledsen att vi delades. Någon ordnade så att jag fick byta och kunde ligga bredvid min syster. Det finns mänskliga känslor i oss alla. De tyska kvinnorna, de var så grymma. Vi stod utställda och det var 40 grader varmt. Vi bad om lite vatten. Så kom de med lite vatten, men inte för att ge oss utan för att hälla ut på marken framför fötterna på oss. Vakterna sa till sina chefer, mensch, beiß den Hund, det vill säga människa, bit hunden. Vi var hundar. Cheferna var mer värda än ni. Ja, en gång blev en av hundarna sjuk och det blev vi så glada för. Efter Auschwitz fick vi gå dödsmarschen i 6 veckor. Vi sov i stall med kossorna och under bar himmel. Och det gjorde ingenting. En gång var det ett syskonpar som gick förbi en mjölkkanna. Och de försökte ta lite mjölk. Då kom en tysk och sköt dem. Vi såg blodet som rann. Nej, det går inte att berätta. Jag tror inte att någon kan förstå det här. Det tror jag inte. Inte ens jag. Är det slut på eländet nu? Nej, inte än. Efter Auschwitz och dödsmarschen kom vi till Bergen-Belsen, min syster och jag tillsammans, med Marsha och Irka, som vi höll ihop med hela tiden i lägret. När engelsmännen befriade oss var vi halvdöda, min syster och jag. Engelska militärläkare satte ett kryss i pannan på dem som de bedömde att ha en chans att överleva. Men Marsha och Irka plockade fram oss. De knyckte en penna från engelsmännen och satte ett kryss i pannan på oss.
Och det visade att vi levde och att vi kunde räddas. Så kom vi till sjukhuset. Mitt skinn på armbågen kunde man dra ut, så magra var vi. Hur mycket vägde du? Det vet jag inte. Du var skinn och ben. Ja, ordagrant skinn och ben.